Nu ska vi snart ge oss iväg på en cykeltur runt Whitcliffe-dammen mellan Sabie och White River. Vi är ute och cyklar. Ja. På främre hjulen, för det är på samma ställe när det är med tramporna liksom, som det rasslar. Och ännu större är det så på när vi... Och nu har vi kommit fram till Bad Plus och till Forever Resort, denna badanläggning där vi ska vara några dagar nu under sportlovet 2011. Och vi bor i den här runda hyddan ni ser rakt framför. Och gasa. Lite stor hjälm. Går ju bra som helst. Och där ska vi snart grilla kyckling.